Varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Idag så ska vi fortsätta vår lilla serie om swing trading som ni har önskat. Det är då från min lilla serie här på YouTube-kanalen som ni ser. Från min första miljon så gick vi till mina portföljer, mina strategier. Och där fick ni välja vad ni ville följa med och se mer av. Och det blev swing trading. Och efter swing trading-videon så frågade jag, vad vill ni se mer av? Setups eller screening? Det blev 50-50, så jag gick på screening, någonting som jag själv tycker är jäkligt roligt. Så, med det här sagt så ska vi rulla igång. Ja, hörni, vi ska snacka om screening. Vad är screening? Vi kan dra det enkelt och säga att det är som ett filter vi använder för att hitta aktier som uppfyller vissa kriterier helt enkelt. En screener kan man bygga hur man vill beroende på vilket program man har. Vissa program är rätt begränsade. Jag kommer att köra den här genom börsdata, men det är en ganska enkel men effektiv screener som vi ska använda oss av. Så den funkar att bygga ihop på de flesta gratissidor skulle jag säga. Tror till och med att det funkar på Avanza och Nordnet. Men annars kan man använda till exempel Yahoo Finance eller investing.com som är gratis då. Jag kommer köra med börsdata eftersom jag gillar börsdata jäkligt mycket. Tyvärr ingen spons där heller. Sponshyllan ekar tomt som ni ser. Det går, vi har ingen framgång på sponslinjen kan man inte påstå. Men så här ser det ut då. Vi hoppar in på börsdata-terminalen och det vi ska göra idag, det är att sätta upp en screener, så som jag själv screenar helt enkelt. För ni är intresserade av hur jag swingtradar, så jag tänkte dela med mig av det. Och ni som har följt kanalen här ett tag, ni vet att jag gillar att handla på styrka. Jag gillar att handla på momentum. Aktier som har fina, starka trender. Och gärna att de konsoliderar lite för att sen bryta upp igen. Då vill jag vara där och hugga. Det är så jag handlar. Det kanske inte är för alla. Men det är en bevisad metod som vi vet fungerar att handla på styrka. Och det ska vi gå igenom här idag. Det är tanken. En väldigt basic screener, men som enligt mig är faktiskt en av de bästa screeners man kan använda. Jag har byggt väldigt många screeners i mina dagar, ska jag säga. Och den här är den som jag själv hittar mest intressanta aktier via. Så vi smyger igång helt enkelt. Det första vi ska göra, det är att välja kursutveckling här då. Det är de förutsatta filterna som ligger på börsdata. Vi går in på aktiekurs, vi väljer kursutveckling, vi kollar på en månad. Det vi får fram då, om vi sorterar det i fallande. Får trycka på pilen här, vi ser att den håller på att ladda lite. Så ser vi det som har gått mest, det som har gått starkast helt enkelt. Och här har vi något Key Group SPA, ingen aning om vad det är för någonting, så vi ska inte lägga för mycket vikt vid det. Men det vi filtrerar fram nu, det är i alla fall det som går starkast på en månads sikt. Vad jag vill ha för att vi ska hitta en starkare trend, en längre trend, så behöver vi filtrera på längre tid också. Så då brukar jag kliva in samma alternativ, den ligger på aktiekurs, vi trycker på kursutveckling och vi väljer 3 månader. Välj nyckeltal, kör vi på sen. Nu ser vi Key Group fortfarande kvar där uppe i toppen. Det vi ska göra sen, samma sak igen nu mina vänner, vi ska in på aktiekurs. Kursutveckling och så kör vi 6 månader. Så det vi valt här, det är performance på 1 månad, 3 månader och 6 månader. Det här är inga konstiga grejer, utan det är någonting ni själva kan göra på de flesta gratisplattformarna. Det vi vill göra sen då, det är att välja bort sånt som inte har varit positivt under de här tidsperioderna. Då sätter vi helt enkelt en nolla som lägsta värde här, så filtrerar vi bort allting som har handlats negativt. Om vi vänder på den här nu och kollar från sämst först, så ser vi då att till exempel Swedbank är plus minus noll på en månads sikt. Så vi har ingenting som handlas negativt. Det ska vi göra på alla de här intervallen för att filtrera fram starka aktier. Och vi sätter noll även på 6 månader. Så. Och det vi ska göra här näst är helt enkelt att vi ska titta på enbart aktier. Man kan kika på index, vi kan kolla på sektorindex, vi kan kolla på valutor, råvaror och så vidare. Men vi kör på aktier då, eftersom det är där vi är ute efter just nu. Sen gillar jag också, förinställt så är det liksom på allt här. Det vi vill kolla på tycker jag är Sverige och vi kör Norden då på den här. Vi kan slänga in USA, vi kan ta det sen bara för att visa hur mycket mer det finns i USA. Det är lite roligt att titta där borta tycker jag. Och så uppdaterar vi här, så ser vi att vi bara har nordiska bolag nu.
Och om vi tar den här listan igen så har vi Cortus Energy, Rock Petroleum, Savo Solar, både finska och norska CS Medica där i toppen då. Nästa steg är för mig ett viktigt steg. Vi får se vad ni tycker om det. Det är att filtrera bort det minsta, de minsta bolagen helt enkelt. På svenska börsen brukar jag kolla på large cap, mid cap, small cap. First North kan man absolut ta på också om man vill det. Men varför väljer jag att filtrera bort det här? Jo, oftast är det väldigt omogna bolag. Oftast är de inte vinstdrivande. Oftast är det dålig likviditet i handeln. De kan styras väldigt lätt av pump och dump. Till exempel CS Medica här. Vi såg i deras emission som ser ganska tveksam ut, va? Måste man ju säga. När man kollar på villkoren och bolagen som står bakom det. Men vi ska inte nöta in oss på det. Det är i alla fall för att minska risken helt enkelt. Och plocka fram aktier som faktiskt går att handla. För i många av de här så är det väldigt låg likviditet och då är det väldigt svårt att komma in och ut ur positioner. Så det vill vi undvika. Så vi tar bort Pep Market, vi tar bort NGM, vi tar bort Spotlight, vi tar bort First North. I Norge tar vi bort Spotlight, Prelist, First North i Finland och så tar vi bort Spotlight och First North. Så har vi egentligen Small Cap då som lägsta nivå. Oslo kör i sina egna, norrmännen och mig som de är, vet ni. Så, då har vi uppdaterat igen och nu har vi en rätt schysst lista här. Vi ser Rock Petroleum, Hydrogen Pro, Play Magnus, Hafnia Limited, Aker Solutions och så vidare som ligger i toppen. Och än så vet vi inte att det här ser intressant ut, utan det enda vi har kommit fram till är att de här aktierna har presterat starkt på en månad, tre månader och sex månaders sikt. Så de bör vara intressanta. Det jag gillar att göra då, det jag trycker här uppe i fliken på TA, så kommer vi upp, så får vi upp graferna då. Och sen så brukar jag börja kika runt så här. Rak Petroleum ser ut så här. Kanske inte jätteintressant med tanke på det jättestarka gapet som den har. Då vill man ju gärna kolla, vad är anledningen till det här gapet? Har det kommit ett bud på bolaget till exempel? Eller kan det vara någonting annat? Men det vi skulle kunna göra, det är att vi skapar en ny bevakningslista för det här. Så döper vi den till starka aktier, får den här listan heta. Så, och det vi kan göra nu med allting som vi tycker ser intressant ut här framöver. Hydrogen Pro ser ut att ha en riktigt trevlig trend, handlas bra upp, bra volymer i uppgången här. Upp ovanför MA200 kan absolut vara intressant, ingenting jag skulle handla just nu. Men då klickar vi bara på väskan där och så väljer vi starka aktier, så har vi en aktie där nu. Vi går in på Play Magnus, så här ser det också ut som att det skulle kunna ligga ett bud. Vi brukar ha den här ett gap upp och sen så klistrar sig aktiekursen fast vid en viss nivå, ofta vid budnivå. Det här ser lite mer intressant ut tycker jag. Hafnia, vi ser då här, vi har haft en konsolidering här och precis brytit upp. Vi kan byta färg på den här så blir den vit också, så blir det lite mer tydligt. Skulle kunna sätta den till 2 pixlar också, sådär. Så den här tycker jag helt klart ser intressant ut, så vi lägger in den här, trycker där på väskan, stänger igen. Aker Solutions, stark trend, ingen konsolidering eller någonting som jag gärna vill se. Om vi ska hitta i det här så hade jag gärna sett lite det vi såg i Hafni. Stark uppgång och sen en flaggning då där aktien rör sig sidledes. Det är någonting som jag gillar att handla på, starka trender. Och framförallt nu när vi är en sån här svag marknad, vi är en björnmarknad i de flesta. I Norge är vi ju inte det. Oslobörsen är typ 3% ner från all time highs. Så där har vi ett lite annat scenario. Men framförallt svenska bolag då, som visar upp styrka i de här tiderna tycker jag är intressanta. Så som det här brukar jag bortse från. Alternativt kan man bygga en annan bevakningslista och döpa den till exempel inväntar konsolidering eller inväntar rekyl. För det här skulle inte jag våga handla rakt in i just nu som en swing. Kanske vi sitter och pillar intradagsmässigt eftersom det är bra momentum, men inte som en swing då. Här har vi något som ser lite mer intressant ut tycker jag. Vi har haft en stark uppgång, positiv trend i alla bemärkelser, högre bottnar, högre toppar, positiva MOS. Det här slänger vi in i starka aktier. Det är också solceller, ser vi. Har ju presterat väldigt starkt solcellssektorn. Samma sak i Eolus Wind. Tycker jag också ser intressant ut, så det matar vi in här i listan. Gaming Innovation. Ja, ser också helt ok ut. Det har krallat sig upp ovanför de här topparna och börjat handla sidledes nu.
förtjänar ändå en plats i bevakningslistan skulle jag säga. Arise, Wind Power, vindkraftverk har ju gått som en skollad katt här senaste tiden. Ser ut som en meme-stonk. Men det är starkt, det är en positiv trend, det är sånt vi vill handla. Jag vill gärna se en längre konsolidering här, men den är tillräckligt intressant för att slänga in på bevakningslistan. Här ser det ut att ligga bud, eller ja, det gör det ju på Semcom. Gaming Innovation, och så jobbar man sig igenom listan så här. Som ni märker, så är inte allt intressant som man får upp via screener. Och det skulle jag inte säga att det är. Hur noga du än bygger din screener, den här gjorde vi väldigt snabbt på någon minut bara. Så alltså, du kommer inte ha en screener som alltid levererar aktier som ser wow, 100% ut. Utan det kommer krävas, sätt dig någon halvtimme på kvällen kanske, eller bara en gång per helg. Kolla igenom hur ser det ut via den här screenen. Plocka ut det som du tycker ser bäst ut. Lägg din bevakningslista, ha det redo inför veckan som kommer. Så har du en ganska bra setup, alltså flera bra setups inför veckan som du vet att du kan handla på. Den här gillar jag faktiskt. Torm. Produkttankfartyg. Ja visst. Tankers och bulkers. Transport till sjöss. Den där gillar jag faktiskt väldigt mycket. Den ska jag lägga in på mina egna bevakningslistor sen också. Inte bara den här som vi gör på test. Nej, men så det jag gör, det är helt enkelt att jobba mig igenom den här listan. För att hitta aktier som ser intressanta ut. Och det tar lite tid att sitta och screena. Men vi är ju här för att tjäna pengar och då får man lägga ner några timmar också för att faktiskt tjäna pengar på det. Någonting som man kan göra är ju faktiskt att bara slänga in någonting mer, något mer filter. Det vi har nu är egentligen bara styrka. Det vi skulle kunna göra är att slänga in något fundamentalt nyckeltal. Vi kanske vill att bolagen ska gå med vinst. Historiskt så har faktiskt vinstdrivande bolag då löper mindre risk för större rekyler. Till exempel kan man ju bara ha P-talet inte få negativt, för då vet vi faktiskt att bolaget går med vinst eftersom P-talet var där. Annars kan man ju bara sätta på vinst per aktie, vinst överlag, att det inte får under noll. Så om vi sätter här då, lägst P-tal 0, så har vi också sorterat fram bolag som faktiskt går med vinst. Sen får man ju själv avgöra det. Vissa gillar inte alls fundamentala nyckeltal. Vissa gillar inte alls tekniska indikatorer eller nyckeltal. Så här är en liten mix. Jag gillar att handla med bägge. Ja. Så det kan vara en liten så här. Man kan ju bygga ett litet kvalitetsfilter också rent fundamentalt om man gillar fundamentala grejer. Det är inte att förakta inte skulle jag säga. Och när vi har byggt upp vår bevakningslista, det jag brukar göra då, jag gillar att sitta och charta via TradingView. Då kan man antingen exportera ut den här och via börsdata. Eller så smackar man in de här och bara i en egen bevakningslista. Det beror på hur man gillar att göra det. Men en väldigt effektiv screener och väldigt enkel. Och jag valde den ganska enkel nu för att alla ska kunna göra den även om man inte har till exempel börsdata eller sådär. Så funkar det att göra på investing.com eller på någon annan hemsida, gratis hemsida. Väldigt effektiv, men du får fram de starkaste aktierna du är på marknaden och det är där vi vill ligga i. Vi vill ligga i sånt som presterar starkt helt enkelt. Så simpelt är det. I starka trender är det lättare att göra pengar än vad det är i svaga trender. Quote of the day. Och det man kan göra här efteråt, det är ju då som sagt att slänga in det i sin bevakningslista, sätta upp sina kurslar. Liksom, när ska vi handla det här? Händer det här? Torm till exempel skulle jag vilja handla. Om han kan ta ut... Nu ska vi se här. Kan flytta på den där. Vi sätter en trendlinje här. Någonting sånt. Och så kan vi sätta ett... Man kanske inte kan sätta kurslarm här på börsdata. Men om vi tar upp den på TradingView. Så ska vi se. Där har vi den. Då skulle jag faktiskt vilja handla Torm. Om vi kan få ut ett nytt high här. Vi ser att han har vänt om här två dagar på raken då egentligen. Eller ja, 25 och idag. Men om vi får ett break där, ja, då tycker jag att vi har ett tydligt brott av den här lilla konsolideringen som vi haft nu under några dagar. Så jag sätter ett kurslarm här. Så då kommer det gå till så här. Går kursen över 160 kronor så får jag en notis i både mobilen och här via appen. Det ding, säger det, och jag vet att Torm kan vara intressant att handla. Är man intresserad av fler screeners
Så om man kikar in på vår hemsida så ser den ut så här. Jag visar den någon gång på YouTube då. Men då går man in på länkar. Man kan gå in på exempelvis här då. På utbildningsportalen. Så har vi en flik som heter screeners. Och här har jag väldigt många screeners. Canslim. Canslim på Börsdata. Bollinger Band screener. Screener of Doom. Warren Buffett way. Bygg din egna bullflag screener. En egen som jag bygger med MAs. Erik har bjudit på en hitta kvalitetsbolag med lågt värderad vinst. Screener för nya highs. Screener via jämviktspendling. Alltså att handla i rekyler egentligen i upptrender. Ja, så det finns en hel del att ta del av här. Använder man koden TESTA20, testa stora bokstäver 20, så får man 20% rabatt på första månaden. Kan vara intressant att spana på. Och vill man läsa mer om just den här typen av trading och swing trading så rekommenderar jag att läsa boken How to Make Money in Stocks av William O'Neill och Mark Minervinis bok Trade Like a Stock Market Wizard. Två riktigt bra böcker och två böcker som jag har tagit mycket av det jag lärt mig har jag tagit med därifrån. Och applicerat på börsen för att det är strategi som funkar. Det är momentum, du ska handla starka aktier. Snackar man om Mark Minervinis bok så är det mest tekniskt. Snackar man om William O'Neills bok så är det mer fokus på en mix av både fundamentalt och tekniskt, vilket jag själv personligen gillar. Så det är två böcker och efter den här videon så hoppas jag att ni fått med er en vettig screener som ni kan använda. Som sagt, det är inte den ultimata kanske, men man får fram väldigt många intressanta prospekt som man kan handla. Bygg upp en bevakningslista, sätt kurslarmen och var redo på kommande trades. Nu vill jag tacka för den här videon. Jag har sett på min statistik här att ni är väldigt många som kollar. Men ni är inte lika många som följer kanalen och det är lite tråkigt. Se gärna till att följa kanalen, det gör mycket för YouTube-algoritmerna och allting sånt där. Så blir jag jätteglad. Om ni uppskattar den här videon släng gärna in en kommentar. Och släng en kommentar om vad ni vill se i nästa video. Så ska jag se till att vara där och pleasa er. Det var allt jag hade att bjuda på. Ciao!